och välkomna till något spel som heter Tasty Planet. Hallå? Kan vi få lite mat? Vänta nu. Det är du som har ätit upp all din mat. Hallå, du kan mina följare. Jag visste väl det. Du kan ju inte gå och äta upp all min mat. Prenumeranter. Okej! Okej, mina vänner. Nu kan jag prata lite tystare. Jag lovar det. Och jag kan viska. Nej, då kommer ni inte höra mig. Jag kan prata om mat. Det kan jag göra. Då jag kan viska. Och nu börjar jag viska. Men inte för högt kommer det här bli. Jag tror att jag behöver så att viska. Utigt. Ja, vad är det? Hur var det med fisk? Vad var det förresten så jag gjorde fiskgrejen? Hoppas inte prenumeranterna hör ljudet. Ja, jag lovar. Jag bara kojade med er. Det var inte jag som pruttade. Jag bara gjorde sådana pruttljud med munnen. Och det var jag som sa det där helt bra skämt. Okej, nu kan jag sluta barnsla mig. Som vanligt är jag ju jättedålig på det här. Att kolla hur dålig jag är. Hallå, jag rattar löven snart. Snarare. Det kanske inte går att rattat upp löven. Men då kan jag rattat upp mig själv. Lilla flugan, jätte jätte tora. Små barn, barna är så tora. Nu får vi inte pena med en barn, men vi kallar det för en groda. Groda, groda, grotor. Groda, groda, kan du snart kunna ta upp det? Åk inte så jättesnabbt. Snälla, gör det inte, Helena. Fattar du inte vad några flugor finns? Där fanns två och flugor. Men någon hade då på... Är det du som hade det? Mat. Är det du? Jag visste väl det, men tack. Du kan ju para lite mat till mig. Annars så får jag inte mat och då kanske jag kommer äta upp någon mat för er när ni gör någon video. Kommer jag, kanske jag kommer göra. Och du kan äta upp inte älkinen. Inte äta upp det här. Yummy. Som gjorde den där fisgrejen? Det var absolut inte jag, jag vet inte. Okej, jag tycker det känns lite misstänkt. Vem var det som fes? Kom igen, berätta nu. Amme! Det luktar ju stink här. Ja, jag vet att det luktar ting hos mina prenumeranter också, men jag tar hör det. Nämen. Jag fes absolut inte. Hoppa!
spelet. Eller hur, mina plantor? Jag visst tycker faktiskt jag några gånger tycker att jag är väldigt bra. Jag har ju fått 2 gånger guld och ni kan nog alla ni slår, och alla ni kan också slå över mitt rekord. Yummy! Men sen kommer ni se, jag kommer varje runda få guld! Har ni det eller? Det där tänkte jag planringer som har gjort av guld, då får man guld, okej? Okay? Mina vänner? Och mina vänner, jag råkar säga av micken där! Det var inte riktigt meningen. Men nu är det på, mina vänner, ja! Och om ni inte riktigt hör mig så kanske ni... Det, om det är någon av er som kollar på min video så kan jag göra så här. Visst är det så, mina vänner? Ja. Men jag kanske kommer göra så här. Nej. Så det kommer jag kanske visa det andra. Okej. Och jag vill bara säga hej då. Då och sen så och vi ses på nästa video.